Hej igen, vi tar dagens sista spel, sen orkar inte mer. Ni kör Burger-time på Commodore 4, det gamla kodspelet ju. Ni kör det. Ni kommer ju där man är en kock som ska tillverka en hamburgare. Ni kör det. Går man där. Nu ska vi då få ner ingredienserna. Ens vapen är att man kan slänga peppar i ögonen på korven och ägget eller vad det är. Så blir de stilla så kan man inte göra en lite sund. Precis som man äter tabletterna i Pac-Man så kan man äta upp mossorna i Pac-Man. Det är samma sak här. Nu ser det, allting ska ramla ner. Så, där har ni till exempel en klar hamburgare så ska alla bli klara. Kan vi se här. Fast när han är i pepparen så kan jag gå vidare och gå vidare. Om man sekunder på sig gå vidare. Jag gillar Boytime Steinhardt. Tycker det är roligt spel. Tre har det till Evercade då så. Det är 62-årsspel som är mest klassiskt ju. Vi ser om jag klarar då. Första banan är inte så jävla svår. Ja, så kan en av de få grejerna pussas där dem. Man kan ju stå och lovpassa på dem. Det är inte mycket kvar, jag tror jag klarar nu. Jag hinner, ser ni. Där är alla klara nu. Jag klarar då. Första banan är rätt vinkel. Den bör man klara utan du. Den är lite mer trickig den här. Vi ser. Jag gillar Steinhardt. Boy time. Det är väl ett kul spelen, men... Ja, då. Ja, då missar jag han. Han ska få ett brödet i huvudet. Ska jag klara detta nu? Nej, det hann jag inte. Ska göra en hamburgare klar. Ja, då ramlar bara ett logo. Spraya. Nej, vad heter det då? Ja, fan, det har skitat han. Det tråkiga är att man missar man det som man gör för att köra från början igen. Det är tråkigt, man måste börja från början när man dör. Ja, ni förstår poängen. Att de dör och de får ingredienser på. Då åkte han korven. Ja, så det är för Boytime. 1984 kommer jag att styra Boytime. Där åkte jag igen. Ja, ha det gott. Hej då, hej då.